Gör det inte till. Du tycker inte om mig, det har du aldrig gjort. Jag känner dig bara i egenskap av svärfar. Varför reser du hem? En impuls, ingenting annat. Evald råkar vara min son. Ja, han är visst det. Evald och jag är mycket lika. Vi har våra principer. Det behöver du inte tala om. Det här lånet till exempel. Ja, jag vet precis vad du tänker säga. Mm-hmm. Han skulle betala tillbaka det när han blev docent. Det är en hederssak för honom att amortera 5 000 om året och så vidare och så vidare. Sagt är sagt, Marianne. För vår del innebär det att vi aldrig kan vara fria tillsammans. Och att din son arbetar ihjäl sig. Du har ju dina egna inkomster. Särskilt om man tänker på att du är stenförmögen och inte alls behöver de där pengarna. Mm, sagt är sagt, min bästa Marianne. Och jag vet att Evald förstår mig och respekterar mig. Det kan hända. Men han hatar dig också.